Enligt uppgift ska offret ha suttit i köket tillsammans med ex-flickvännen och en granne. Offret och ex-flickvännens 9-åriga dotter befann sig också i lägenheten när offret får ett sms och sedan går till ytterdörren. Han öppnar dörren. I Södertälje finns det en konflikt mellan två fraktioner inom forna Södertälje-nätverket. Konflikten grundar sig med stor sannolikhet i handeln med narkotika och drivs vidare av starkt hämndbegär och viljan att upprätthålla hedern och statusen i den kriminella miljön. Det finns en konflikt mellan två grupperingar i Södertälje och polisen benämner de två grupperingarna som Saltskogsfalangen och Ronna-falangen. I februari 2022 mördas Lorenz Issa på Gillestigen i Ronna. Lorenz ansågs vara en högt uppsatt ledare i Ronna-falangen. I slutet av september samma år äger ett möte mellan Saltskogsfalangen och Ronna-falangen rum i Saltskog. Enligt polisens egna slutsatser ligger mordet på Lorenz då förmodligen opyr i bakhuvudet på många. Och det som händer vid mötet får konflikten i Södertälje att flamma upp ordentligt. Vid mötet beskjuts Ronna-falangen och Josef Sado skottskadades allvarligt. Skotten i Saltskog blev enligt polisen tändvätskan som behövdes för att få konflikten i Södertälje att blossa upp på allvar igen. Händelserna som följer är dagliga skjutningar och 3 mord på en vecka. Vi går igenom allt detta senare i videon. Efter 7 mord och otaliga mordförsök har skett inom konflikten i Södertälje på mindre än 9 månader så är situationen extremt allvarlig. Polisen bedömer att 30-åriga Charbel, a.k.a. Askar, har en koppling till flera ledargestalter inom Ronna-falangen, även blodsband. Charbel var under de sista månaderna i livet att betrakta som en av få personer med koppling till ledarskiktet i Ronna som var på fri fot och som frekvent vistades i Södertälje och Stockholm. Charbel har en flerfärgad tatuering täckande i princip hela ryggen föreställande bland annat Ronna centrum, vapen och flera maskerade ansikten. Mot bakgrund av detta så är det ett möjligt antagande att vid den här tidpunkten att Charbel betraktades som en tillgänglig och alternativ måltavla för Saltskogfalangen i den pågående konflikten månaderna innan han sköts till döds. I polisens utredning om hotbilden och kartläggningen av Charbels sista tid i livet påvisar att han levde under hot som tilltog under de sista månaderna innan han dog. I ett telefonsamtal mellan Charbel och hans ex-flickvän i november 2022 berättar hon att den andra sidan har kidnappat barn från er sida. Man kan tolka att andra sidan är Saltskogsfalangen och med er sida är Ronna-falangen. Charbel säger i samtalet att den andra sidan inte har några pengar och det är därför den andra sidan tar killar för att de ska betala en stor summa pengar. Charbel menar att den andra sidan inte har tillräckligt med pengar för det här kriget. Nu åtalas 4 män för mordet på Charbel. Polisen kopplar samtliga av de åtalade till Saltskogfalangen. Så här gick mordet till. 6 mars 2023. En taxiresa med 2 unga män görs på måndagskvällen klockan 22.35 från Råsundavägen i Solna i norra Stockholm. Mot Visättra i Huddinge i södra Stockholm. Råsundavägen är en av de åtalade skyttarnas hemadress. Taxin svängde av från Huddingevägen och cirka klockan 23.40 släppte taxichauffören sedan av personerna kring korsningen Regulatorvägen och Tellusvägen i industriområdet. Klockan 23.46 kommer den förmodade flyktbilen till platsen, vilket man kan se på övervakningsbilder. Platsen kommer bli aktuell längre fram i utredningen. 7 mars 2023.
Charbel är i ex-flickvännens lägenhet och umgås med henne och en granne i köket medan deras 9-åriga dotter ligger och sover i sitt rum. Klockan börjar närma sig klockan 1 på natten. Ex-flickvännen och grannen satt vid köksbordet och Charbel stod vid köksfläkten och rökte en cigarett. Charbel har 2 mobiltelefoner. Charbel skickar och eller mottar ett sms med sin Google Pixel-telefon och han tar sitt cigarettpaket och går sedan till ytterdörren och öppnade den. I kartläggningen av offrets liv har det hämtats uppgifter gällande genomförda polisiära kontroller under perioden november 2022 fram till och med februari 2023 där Charbel har varit närvarande. Det har totalt hämtats in 13 polisiära kontroller. Vid alla tillfällen utom 2 har Charbel burit skyddsväst. Vid ett av tillfällena bar Charbel förstärkt skottsäker skyddsväst. Så på frågan om vem det kan ha varit som Charbel utan skyddsväst öppnade dörren för natten den 7 mars svarar ex-flickvännen att hon inte har någon aning. Hon fortsätter att berätta att hon har funderat på det. Hon blev väldigt förvånad över att han öppnade utan skottsäker väst. Man hittar även denna skyddsväst senare inne i lägenheten liggandes i en garderob, så Charbel hade tillgång till den. Efter Charbel öppnade ytterdörren säger ex-flickvännen att hon hörde något ljud och sedan flera pistolskott. Grannen säger detsamma. Grannen drar bort ex-flickvännen från köksöppningen och ur skottlinjen till hallen. De väntade några sekunder och lyssnade om personen eller personerna som hade skjutit skulle komma in i lägenheten eller inte. Sedan hörde de spring från trapphuset samt att trappräcket skakade. Då gick ex-flickvännen fram till lägenhetsdörren för att låsa dörren ifall personerna skulle komma tillbaka. Det gick inte att låsa dörren då Charbels fötter var precis utanför tröskeln. Grannen försökte stänga dörren men det gick inte. Charbel låg nästan helt inne i lägenheten. Det var bara fötterna som var utanför så de flyttade honom så de kunde stänga och låsa lägenhetsdörren. Klockan 00.57 natten till tisdag ringer ex-flickvännen ett SOS-samtal. När räddningspersonal kommer till platsen finner de Charbel skjuten med flera skott. Han avlider av sina skador på platsen. Den sammantagna bedömningen i utredningen är att Charbel har skjutits i eller i nära anslutning till dörröppningen till lägenheten på Sågstuvägen. Han har skjutits av någon som hållit i ett vapen som har avlossat 8 patroner. Patronerna i 9mm har avlossats utanför lägenheten och i anslutning till öppningen till lägenhetsdörren. Charbel har träffats av minst 5-6 kulor. Charbel har 2 skottskador genom bålen med ingångsöppningar i anslutning till naven. Ett skott via bröstkorgens högra sidoomfång. Ett skott på övre delen av ryggens vänstra sida. Och avslutningsvis en skottskada genom huvudet med ingångsöppning centralt i bakhuvudets nedre del. Gärningsmännen tar sig från flerfamiljshuset och flyr till fots cirka 260 meter genom en skog till ett industriområde och den så kallade fyndplatsen där de sedan dumpar vissa kläder från brottet. Alltså samma område där de 2 unga männen i taxi släpptes av en timme tidigare. Gärningsmännen tar sedan flyktbilen som placerades där en timme innan mordet och lämnar området. Den förmodade flyktbilen är en svart Peugeot som ägs av hyrbilsföretaget Circle K, Järva Krog. Denna bil syns till på fyndplatsen innan, under och strax efter brottstillfället. I en svart hink fylld med klorin på fyndplatsen på regulatorvägen hittar man en jacka, byxor och skor och handskar samt flera klorinflaskor bredvid hinken. En likadan hink har inköpts av hyresvärden till den lägenheten på Råsundavägen som en av de åtalade skyttarna bor i samt där bägge de åtalade misstänkta skyttarna har uppehållit sig innan och efter mordet. Även de 3 klorentflaskorna har köpts i en butik närliggande den aktuella lägenheten på Råsundavägen. Det köpet gjordes med kontantbetalning den 6 mars 2023 klockan 19.46, alltså 5 timmar innan mordet. I timmarna efter mordet ses de nu
två åtalade skyttarna mellan klockan 02.53 och klockan 03.34 tillsammans i Råsunda igen. Först på Circle K och sedan på hamburgerrestaurangen Max. Man har hittat DNA-träffar från tre av de åtalade männen på olika objekt från fyndplatsen. Bland annat i en sko, handskarna och på kapsylerna till klorinflaskorna. Man har även hittat en av de åtalade skyttarnas fingeravtryck på klorinflaskorna. De åtalade är S. Född 2002. Han var 20 år vid brottstillfället och åtalas som en av gärningsmännen för mord. O. Född 2005. Var 17 år vid brottstillfället och är åtalad som en av gärningsmännen för mord. Han begärs också utvisad. S och O har tillsammans och i samförstånd med varandra dödat Charbel genom att skjuta honom med upprepade skott i huvud och kropp på Sågstuvägen den 7 mars 2023. D, född 1999, är åtalad för medhjälp till mord. Han har främjat mordet genom att delta i planeringen och organiseringen av mordet. A, född 2002, är åtalad för medhjälp till mord genom att ha tillgängliggjort den hyrda bilen som används som flyktbil i samband med mordet. Södertälje med en befolkning runt 100 000 människor blir en arena för en konflikt mellan två av stadens kriminella falanger. De inblandade har aktivt letat efter varandra. Efter flera dåd på kort tid fick lokalpolisen nationell förstärkning i en särskild insats. Polisens arbete har lett till frihetsberövanden i gängkrigets båda läger. Trots det fortsätter dåden. De inblandade i konflikten har beskrivits som särskilt motiverade. I början av 2022 så går startskottet för en av, om inte det mest intensiva och dödliga gängkrig som Sverige någonsin har skådat. 8 mord och 9 mordförsök på 13 månader. Samtidigt som polisen uppger att de har stoppat minst 4 mord och flera mordförsök. Enligt uppgifter har konflikten tvingat vissa områden och orter i Södertälje att välja sida med reservation för enstaka individer. Enligt den rapporten står bland annat Ronna, Hovsjö, Fornhöjden och Västergård med varandra under det som kallas Ronna-falangen. Medan Blombacka, Saltskog, Lina, Hage med mera är på motståndarsidan. De senare anses ha fått assistans utifrån från bland annat det så kallade nya Östberga-nätverket och personer kopplade till Märsta-nätverket. Den fullständigt brutala och iskalla gängavrättningen i dagsljus som sker 22 februari 2022 och som fångades på övervakningskamera är mordet som får majoriteten av Södertälje att hålla andan och stanna inomhus det närmaste året. För händelserna som följer detta har sällan skådats tidigare. Klockan 17.21 på tisdagskvällen inkom det larmsamtal om skottlossning vid Gillestigen i Södertälje den 22 februari 2022. En man har hittats skottskadad i en bil på en parkeringsplats, skjuten med flera skott. Det finns ett stort antal skotthål i rutan på förarplatsen och det 23-åriga offret dör av sina skador. Dödsoffret visar sig vara 23-åriga L från Södertälje-nätverket och den så kallade Ronna-falangen. Det visar sig att mordet har fångats på film. Detta mord anses vara startskottet för den otroligt råa och hänsynslösa våga våld som följer Södertälje ett år framåt. Enligt uppgifter hade L under de senaste åren klättrat i hierarkin i Södertäljes kriminella miljöer och var en utpekad ledargestalt i Ronna-falangen. 2018 var han misstänkt för ett mordförsök på en 16-åring och en 17-åring och mordförsöket ägde rum i Lina Hage den 23 januari 2018. Och den 23 februari 2018 häktades han i sin frånvaro och blev internationellt efterlyst. Han häktades som misstänkt för mordförsök och grovt vapenbrott i samband med skjutningen mot de två ungdomarna och dessutom som misstänkt för människorov och misshandel vid två andra tillfällen i januari och februari 2018. Han var även misstänkt för att vara inblandad i mordet på E 2016. E's två morbröder blev tidigare ihjälskjutna i dubbelmordet i Södertälje på spelklubben Oasen den 1 juli 2010.
18-åriga E ska enligt uppgifter ha uttryckt att han var ute för att hämnas. 18-åringen sköts ihjäl i sin bil vid 02.30-tiden natten mot söndag den 10 april 2016 på parkeringsuppfarten till familjens hus i ett villaområde i Södertälje. L blev aldrig åtalad för mordförsöken på ungdomarna 2018 och det är oklart om han någonsin blivit gripen. Sannolikt verkar det som han har avförts från misstankarna. 9 tomhylsor och 3 kulor hittas på platsen där L mördades. 8 skotthål syns i bilrutan vid förarsätet och L har träffats med totalt 7 skott med ingångshål från vänster sida då han satt på förarplatsen där bland annat ett har gått igenom huvudet. 2 personer väntade i bilen i närmare 5 timmar innan måltavlan L dök upp. När L gick mot sin bil hoppade en okänd gärningsman ur en parkerad bil och sprang bort mot L. Gärningsmannen var mörkklädd och sprang fram till förarsidan och avlossade 9 skott mot förarplatsen. Flyktbilen framfördes av en annan okänd person mot utfarten vid brottsplatsen och plockade upp skytten. Bilen försvann sedan vänsterut på Robert Anbergs väg i riktning mot gamla Strängnäsvägen. Under nästkommande natt, 23 februari, klockan 02.18 på natten inkom larm om en bilbrand i Tveta som visade sig vara flyktbilen. I bilens närhet samt i bilens bagageutrymme hittades klorinflaskor som hade inköpts från Biltema som används för att förstöra bevisning och DNA. Vid undersökning av platsen och närområdet anträffades en gömd pistol. Pistolen byttes ut mot en replika och platsen sattes under bevakning av polisen. Den 24 februari klockan 20.05, 5 över 8 på kvällen, greps P och M vid fyndplatsen i Tveta. P iakttogs när han befann sig i diket där vapnet låg gömt. Den utplacerade replikan anträffades i den bil som M och P färdades i när de greps. Senare åtalas 3 män efter mordet på 23-åriga L, men ingen av dem för själva mordet då bevisen inte höll. 10 april 2022. Polisen larmades om skottlossning i Rosenlund i närheten av Södertälje kyrkogård strax efter midnatt. Där på plats hittar polisen inga målsäganden eller gärningsmän, men senare vid klockan 8-tiden på söndagsmorgonen hittades en avliden man i en trädgård på en villatomt av ägaren till huset. Han har skjutits i huvudet. Dödsoffret är en 21-årig man, Mattias. Han är lillebror till E. Han besökte sin storebrors grav som sköts ihjäl exakt 6 år tidigare, den 10 april 2016. 21-åringen besökte graven som han alltid brukade göra på årsdagen med en kompis när mördarna dök upp och sköt honom när han försökte fly. Det framgår i förundersökningsprotokoll från mordet på L att dödsoffret Mattias och hans vän Gabriel innan mordet har kontakt med och träffar ledaren Herman och andra från nya Östberga-nätverket samt de andra männen som fälldes för brott gällande mordet på L. Mattias stannas bland annat färdandes i bil tillsammans med Herman och andra kopplade till Östberga och Märsta-nätverket. En hypotes är att Mattias tillsammans med Gabriel har varit delaktig i planeringen av mordet på L, som ansågs vara den som låg bakom mordet på hans storebror 2016. Så bägge morden som sker inom bara ett par veckor ska alltså enligt denna teori vara direkta hämndaktioner. 26 april 2022. Flera skott avlossades mot en bilfirma under natten. Ingen person skadades fysiskt av skottlossningen. 1 maj 2022. Skjutning utan rapporterade personskador runt Ekortsvägen i Södertälje. 5 maj 2022. Runt 23.30-tiden på kvällen inträffade en skottlossning i ett bostadsområde i Blombacka. Runt 23.30-tiden på kvällen inträffade en skottlossning i ett bostadsområde i Blombacka. Väl på plats kunde polisen konstatera att skottlossning skett mot en husfasad. Ingen person rapporterades skadad i samband med händelsen. 16 maj 2022. Klockan 02.40, natten mot måndag, fick polisen in samtal om skottlossning i Brunnsäng
i Södertälje. Enligt uppgifter besköts en 20-årig man från Botkyrka när han satt i sin bil och körde i Brunnsäng i Södertälje. Mannen klarade sig oskadd, men hans bil hade fått skottskador. 10 juni 2022. Polisen får larm om skottlossning i stadsdelen Blombacka i Södertälje tidigt på fredagsmorgonen vid klockan 04.33. Skottlossningen skedde mitt bland bostäder utanför ett flerfamiljshus på Getingstigen i Blombacka. På platsen vid en lekplats nära en förskola i området hittas en 20-årig man död, skjuten med flera skott. En månad tidigare skedde en skottlossning i samma område, men då skadades ingen av skotten. Dödsoffret är tidigare nämnda 20-åriga Gabriel som mördades i närheten av sin bostad, och han finns med i polisens underrättelsematerial. Enligt dessa uppgifter ska samma Gabriel varit vän med mördaren Mattias, bedrivit försäljning av narkotika i stadsdelarna Blombacka och Brunnsäng. Han och Mattias var misstänkta för att vara inblandade i mordet på L. 16 juli 2022. Klockan 00.04 natten mot lördag kom larmet om skottlossning i Hovsjö i Södertälje. Skjutningen har skett på en parkering vid en skola och offret är en 18-årig man. Han var allvarligt skadad, men läget stabiliserades senare och han överlevde mordförsöket. Enligt uppgifter sköts han med 4 skott som bland annat träffade magen och ena lungan strax efter han gick ut för att träffa vänner när incidenten inträffade. 9 september 2022. Det kommer larm om skottlossning på fredagseftermiddagen på Simmarvägen i Geneta i Södertälje. En man kom kördes i sin bil i ett villaområde på väg hem när en gärningsman på elsparkcykel dyker upp och börjar skjuta mot mannen i bilen. Bilen besköts med flera skott i både sidorutan och på den bakre rutan. Offret jagades av mannen på elsparkcykel. Gärningsmannen ska ha fortsatt skjuta mot bilen efter den kört vidare och bilfärden avslutades slutligen på en uppfart i villaområdet. Offret, en 50-årig man, träffas av minst ett skott och fördes till sjukhus. Offret fick relativt lindriga skottskador och överlevde mordförsöket. Offret, den 50-åriga mannen som skottskadades, greps själv för anstiftan till mord 2021 men släpptes i brist på bevis. Polisen misstänkte att en infekterad relationskonflikt låg bakom mordet. Det mordet skedde 24 maj 2021 i stadsdelen Geneta i Södertälje vid klockan 11.05 på måndagsförmiddagen. Enligt uppgifter så var offret en 39-årig man utanför ett gym på Vasa handelsplats och då sköt mördaren först offret i benet. Och när han föll till marken avlossade skytten sitt vapen igen medan offret försökte skydda sig med händerna. Kulan träffade i halsen. Gärningsmannen stoppade sedan pistolen i byxlinningen och sprang därifrån. Dödsoffret då, 39-åriga N, har enligt äldre polisutredningar haft anknytning till det kriminella Södertälje-nätverket. En hypotes var att han hade fallit offer för en maktkamp i den undre världen där en konkurrerande falang slagit till eftersom fienderna sett som försvagade. Men det mesta tyder på att det handlar om en infekterad relationskonflikt. 3 personer anhölls skäligen misstänkta för anstiftan till mordet men släpptes efter beslut av åklagaren som ansåg att bevisningen mot dem var alltför svag för att övertyga tingsrätten om att häkta dem. En person enligt uppgifter 50-åringen ska ha sökt upp 39-åringen N utanför dennes bostad innan mordet och slagsmål uppstod. Flera förhandlingar ska också enligt uppgifter ha hållits för att lösa relationskonflikten där såväl den mördade 30-åringen N som den nu skottskadade 50-åriga mannen som var misstänkt för att anstiftan ska ha deltagit. Men det gick inte. Några veckor senare sköts 39-åringen N till döds. 23 september 2022. Vid klockan 19.40 på fredagskvällen fick polisen larm om skottlossning vid Barrtorpsvägen i Saltskog i Södertälje. En okänd gärningsman avlossade ett stort antal skott mot en ung man som träffades med flera skott, bland annat i bröstet. Allaktivitetshuset samt 4 bilar träffades även av flera skott på brottsplatsen.
Kort efter händelsen kom en skottskadad 22-årig man in på Södertälje sjukhus. Enligt uppgifter var den skjutne mannen välkänd inom Södertälje-nätverket. 22-åringen blev allvarligt skadad men överlever. I april 2019 var den skjutna 22-åringen en av två som utförde en mycket grov och uppmärksammad misshandel på Södertälje central. Och misshandeln filmades av övervakningskameror. Offret då fick bland annat ta emot sparken mot huvudet när han låg ner på marken. 22-åringen dömdes till 2 års fängelse för det. 28 september 2022. På onsdagskvällen strax efter klockan 21.00 får polisen larm om att flera skott avlossats i närheten av en pizzeria nära Ronna centrum i Södertälje. Men när de kommer till platsen hittar de ingen skadad person. Enligt vittnen har en maskerad person sett sig röra i området strax innan skjutningen. Sedan ska 2 personer iakttagit då de lämnade platsen på moped. Kort därefter informeras de om att en skadad 25-årig man dykt upp på sjukhus. Han kördes till sjukhus av en privatperson. Hans skador var inte livshotande då enligt uppgifter han blev skjuten i benet. Enligt vissa uppgifter innan mannen sköt ska han ha blivit tillfrågad flera gånger om han var från Ronna-området. Efter det ska 3 skott ha avlossats och 2 personer ska ha försvunnit på moped. 30 september 2022. Klockan 19.13 på fredagskvällen får polisen larm om en skadad person utomhus. Det har skett en skottlossning i Ronna i Södertälje precis utanför Rösberga förskolecenter. En 19-årig man skjutits med flera skott i bröstet. Han avlider av sina skador. 4 unga män i tonårsåldern begärdes häktade senare som misstänkta för mordet på 19-åringen i Ronna. En av dem är lillebror till L som mördades i februari 2022. En frisläpptes men 3 andra häktades på sannolika skäl misstänkta för mord och grovt vapenbrott. Sedan släpps 2 av de 3 häktade tonåringarna på fri fot. En 18-åring sitter fortfarande häktad för mordet på 19-åringen den 30 september. Polisen vet att risken för hämnddåd är överhängande. Och i en kraftsamling skickar man alla resurser som kan avvaras till Ronna. Utposterade på olika platser i stadsdelen står tungt beväpnade piketpoliser, motorcykelpoliser, radiobilar med blåljus påslagna. I luften flyger en drönare som blinkar blått i kvällsmörkret. Sammanlagt är 7 polisenheter på plats på en liten yta. Det är en styrkedemonstration från polisen. Syftet är tydligt att avskräcka från ytterligare dåd. Strategin fungerar inte. 1 oktober 2022. Efter 7:30 på lördagskvällen så kommer larm igen om skottlossning i Ronna i Södertälje. Vittnen har hört automateld. När polisen kort därefter kommer till platsen när en busshållsplats så hittar de en 41-årig man ihjälskjuten med flera skott. En ensam gärningsman på elcykel som lämnar platsen fångades på bild. Med personer jagandes efter sig cyklar gärningsmannen från brottsplatsen och försvinner. Polisens drönare missar honom med 14 sekunder. Vapnet var så kraftigt att minst 1 skott färdades cirka 200 meter bort och träffade bensinstationen Golf på Robert Anbergs väg. Skottet träffade bensinstationens fasad bara några meter från personalens arbetsplats och kaoset fångades på övervakningsfilm. Dödsoffret, den 41-åriga mannen, har inga som helst kända kopplingar till kriminalitet och anses helt oskyldig. Enligt uppgifter promenerade 41-åringen tillsammans med en vän längs Enhörnaleden på väg till sina vänner och när de når busshållsplatsen som ligger mitt emot Ronna skolans gymnastiksal dyker plötsligt en maskerad gärningsman på elcykel upp. Den maskerade mannen tar fram ett vapen och riktar det mot 41-åringen och avlossar. 41-åringen avlider och tros ha skjutits av misstag och att en annan person var den tilltänkta måltavlan. Efter skjutningen lämnar mördaren platsen i riktning mot Lina och fångas upp av närliggande kamera. Och kort därefter hittas den misstänkte mördarens elcykel i stadsdelen Lina Hage. Bara dagar efter mordet greps och häktades en ung man som kallas Guldish.
Guldish på min nacke, jag snackar ingen kedja. Guldish på min nacke, jag snackar ingen kedja. Och är medborgare i Afghanistan, bosatt i Hägersten och känd av polisen sedan tidigare. Enligt uppgifter ska hans ålder, 17 år, inte stämma överens med vad han uppgav när han kom till Sverige från Afghanistan som ensamkommande flyktingbarn. Under sin tid i Sverige ska han ha blivit dömd för en rad brott. Och i ett tidigare ärende har han själv uppgett sig vara 2 år äldre än hans officiella ålder. Polisen genomför en åldersbestämning i samband med mordutredningen och skulle det stämma överens med hans tidigare uttalande om sin ålder kan påföljden bli ett betydligt strängare straff. I ett PM från polisen från 2021 står det att den misstänkte skytten bedöms vara en utförare av våldsbrott i den konstellation av kriminella som ligger i konflikt med Södertälje-nätverket. De orden skrevs efter han hade gripits på Arlanda efter flera månader på rymmen. Den misstänkte tonåringen misstänktes då för mordförsök och grovt olaga hot efter att en handgranat kastades in i ett radhus i Södertälje. I huset bodde en man som enligt polisen ingår i den inre kärnan av Ronna-falangen. Han var inte hemma vid tidpunkten, det var däremot hans föräldrar som låg och sov. De klarade sig oskadda i explosionen. Efter då det hittades Guldish, den unga afghanska mannens DNA, på handgranatens greppe. Han nekade till all inblandning och i slutändan lades förundersökningen ned med motiveringen att det inte går att bevisa att den eller de som varit misstänkta har gjort sig skyldiga till brott. 6 oktober 2022. Polisen larmades klockan 18.15 på torsdagskvällen om skottlossning i stadsdelen Saltskog i Södertälje. Maskerade män på mopeder började skjuta med automatvapen på en innergård på Myntstigen och några gärningsmän som flyr brottsplatsen fångades på video av flera vittnen direkt efter skottlossningen. 2 unga män har träffats av skotten och när polisen kommer fram hittades en 19-årig man livlös på innergården, skjuten med minst 2 skott i överkroppen. Och han konstaterades död direkt på platsen. Även en 16-årig pojke har skjutits med flera skott och förs till sjukhus med mycket allvarliga skottskador. Flera män kopplade till Ronna-falangen häktades för brottet. 24 oktober 2022. Polisen fick in larmet klockan 01.13 natten mot måndag om en skottskadad person i Hovsjö i Södertälje. Det ska röra sig om en 18-årig man som inte blev allvarligt skottskadad och den troliga brottsplatsen är en källare i ett bostadshus. 30 oktober 2022. Polisen larmades under söndags eftermiddagen till området efter samtal om skottlossning vid en golfbana. En polisinsats ledde till att 3 misstänkta gärningsmän kunde gripas. 18 november 2022. Polisen hindrade sannolikt en leverans av ett automatvapen till en av de stridande falangerna i Södertälje när man på tisdagskvällen stoppade en bil och grep 4 personer. Senare under fredagen häktades alla 4 misstänkta för grovt vapenbrott. 23 november 2022. På onsdagskvällen vid 20-tiden kommer det ett larm om en misstänkt skottlossning i Hagaberg i Södertälje. Ett par polispatruller kunde timmar senare konstatera att det skett en skottlossning i ett skogsområde samt att det fanns ett skotthål i en av vägens trafikskyltar i närheten av Höglandsvägen. 27 november 2022. Den 27 november mördades modellen Tiago, 20 år gammal i Portugal, när han försökte skydda en vän enligt polisen i Portugal. Enligt polisen ska Tiago ha umgåtts med några vänner när 2 män, 27 och 39 år gamla, närmade sig dem på en parkeringsplats i hamnstaden. Männen visade upp ett foto på en person som de påstod hade stulit ett bankkort från dem. De hotade därefter en person i gruppen om att de skulle kidnappa denna, om denna inte hjälpte dem att hitta personen på fotot. Därefter ska de ha tvingat in personen i en bil, samtidigt som Tiago ska ha försökt stoppa dem. I samband med det misstänks 27-åriga MT ha knivhuggit honom. Den misstänkta duon lämnade sedan platsen med den kidnappade personen i bilen. De återvände senare och släppte av personen på samma plats.
Thiago fördes till sjukhus men dog av sina skador. 27-åringen MT pekar polisen ut som en figur inom Ronna-falangen. Han häktades i sin frånvaro den 1 december för synnerligen grovt narkotikabrott i Sverige när han befann sig i Portugal, men han blev kvar i portugisisk häkte misstänkt för mordet på modellen Thiago. 4 december 2022. Polisen fick larmet om skottlossning klockan 19.39 på söndagskvällen i Västra Blombacka i Södertälje. Flera personer befann sig på platsen vid en port när flera skott avlossades. Vid en portuppgång till en bostad på Humlestigen hittades en ung man skjuten i bostadsområdet Blombacka. I närheten har flera skottlossningar ägt rum tidigare. Enligt uppgifter ska skottlossningen skett in i en port utanför en av lägenheterna. Och det 25-åriga offret var skriven på en annan adress i Södertälje men befann sig på den aktuella platsen med vänner. Dödsoffret 25-åriga G ansågs tillhöra Saltskog, Linasidan eller Falangen då han var mycket nära vän med bland annat utpekade ledaren S. Ronna ligger bakom attacken. Han dömdes 2019 för försök till utpressning till 4 månaders fängelse. Enligt uppgifter var 25-åringen på besök när mördarna plötsligt dök upp och sköt honom och 25-åringen hittades i en trappuppgång och avled av skadorna. 3 personer, 18, 19 och 20 år gamla, greps senare misstänkta för inblandning i mordet. Runt samma tid grips 2 gängkriminella och män från Södertälje-nätverket i Malmö och häktas för grovt narkotikabrott. 4 februari 2023. En 18-årig man ska ha blivit skjuten i kinden på lördagskvällen på Åsbovägen i Brunnsäng i Södertälje. Han tog sig själv in och sökte vård men hade lindriga skador. 3 personer med gängkopplingar till Ronna-falangen ska ha blivit anhållna misstänkta för mordförsök men släpps sedan på fri fot efter beslut av åklagaren. 18-åringen som sköts vill alltjämt inte medverka i utredningen. 7 mars 2023. Polis och ambulans larmades vid klockan 00.58 natten till tisdag till en adress i Visättra i Flemingsberg med anledning av en anmäld skottlossning. In i en lägenhet hittades en man som hade blivit skjuten med flera skott och som dödsförklarades direkt på platsen. Inne i lägenheten befann sig flera personer, däribland ett barn. Dödsoffret är 30-åriga C. Han var kusin till mördare L som sköts ihjäl 22 februari 2022 som startade hela konflikten. Polisen såg enligt uppgifter 30-åriga C som en operativ person i Södertälje-nätverket och han har länge funnits med som utpekad gängkriminell. Polisen beskriver nätverket han ingår i som släktbaserade strukturer och sammansatta grupper med en hierarki sinsemellan och inom grupperingarna. C, 30-åringen som sköts ihjäl, hade ett långt straffregister och har flera fängelsedomar bakom sig för bland annat rån, utpressning och olaga hot. Ett olaga hot bedömdes av rätten som synnerligen hänsynslöst då ett militärt automatvapen användes och åtskilliga skott avlossades. Vad tror ni utvecklingen kommer vara? Skriv i kommentarsfältet. Vill ni att vi följer Södertälje intensivt i framtiden och även följer upp när mer förundersökningsprotokoll kommer upp för de olika morden och mordförsöken som har skett hittills? Skriv det i kommentarerna. Glöm inte att gilla den här videon då det hjälper oss otroligt mycket och även när ni kommenterar samt prenumerera på kanalen och sätt på notiser för det hjälper oss också otroligt mycket. Vilka andra konflikter eller fall eller andra saker vi inte har tagit upp tidigare vill ni att vi tar upp i framtiden? Skriv det i kommentarerna. Och om ni vill ha 24/7 uppdateringar konstant om gängbrottslighet, skjutningar, glöm inte att följa oss på Crime Sweden Investigators på Instagram